Det är sommar. Malcolm och Lasse och Gunilla är på landet. De har semester. Lasse tittar på sädesärlan. Det är en riktig sommarfågel. Förut hade den sitt bo på taket med alla ungarna. Men de har flugit ut, så sädesärlan har inte så bråttom just nu. Malcolm tycker att den också har semester. Titta vilka långa ben. Vita. Det är en nattfjäril. Du, titta vilka stora ögon. Va? Det är det där då. Brun tuga. Snabelsvärmaren sitter så still, för den är alldeles nykläckt. Nu på sommaren kläcks många fjärilar, men det finns många larver också som inte har blivit fjärilar än. Det här är larver till en annan fjäril som heter påfågelöga. De äter brännässlor. Malcolm tycker att det är konstigt att det ska bli fjärilar av de här larverna. De ser ju ut som vanliga maskar. Gunilla har samlat påfågelslarver som hon föder upp för att se hur de kläcks. Varje dag plockar hon brännässlor åt dem. Larverna äter mycket och växer fort. Flera gånger byter de skinn. Efter ett tag får de vita prickar och taggar så att fåglarna inte ska äta upp dem. Har du plockat blommor till mig? Mormors glasögon så vita. Ekorrbär? Nej, andra vita. Det är nog ekorrbär. Nej, det är andra vita. Är det? Ja. Men du tänkte att jag skulle ge dem till larverna? Ja. Fast de gillar bara brännässlor. De gillar bara brännässlor. Vet du vad vi kan göra med de här? Ja. Vi kan sätta dem i våran bukett som jag har inne. Ja. Ska vi göra det? Ja, det är handsken. Du behöver inte den när du håller blommorna. Ska vi gå in då? Ja. Ja, kom då. En gång var en mormor som gick på glasögon. Aj, aj, det bästa kakor upp på bägen. En gång var en flyttkrage som gick på telefonen. Det finns många sorters blommor. Och Maria Nyckelpiga har kommit med i buketten.
Hon kryper på prästens krage. Den gula knappen i mitten på prästkragen är blommans hannar och honor. Och det här är mormors glasögon. Och sen finns inga mera bär. Solen tog och flyg mera ner. På midsommarafton får Malcolm en blomsterkrans. Ojsan. Malcolm har ett förstoringsglas så han kan titta nära på blommor och småkryp. Här får han syn på en blåvinge som suger honung från röllikan. Blåvingen är blå inuti, men på utsidan är vingarna mörka med små prickar. Malcolm tittar på molngubbarna och undrar vad det är som mullrar. När åskan kommer närmare vill Malcolm gå hem. Nästa morgon skiner solen igen. Den har varit uppe länge, för på midsommar är det ju ljust nästan hela natten. Tror det har hänt något i lärbyen? Jag ska titta. Kom och titta. Mamma. Men titta, Malcolm. En av larven har blivit puppa. Var den skakar. Men andra har hängt upp sig. Nu kommer den också förvandlas till puppa. Jaha. Nu kränger den av sig sitt gamla larvskinn med alla taggarna.
fort det går. Mm. Det blir bara en liten boll av det gamla skinnet. Aha. Ja, nu har larven förvandlat sig till puppa. Nu ska den hänga sig här i flera veckor så det kan bli en fjäril in i den. Sjön är varm och Gunilla och Lasse badar varje dag. Fast Malcolm vill inte bada. Han badar dockan istället. Titta, Olle kan simma på rygg. Nu ska jag hämta honom. Men sen vill Malcolm simma om han får rida på Gunillas rygg. Malcolm tycker inte så mycket om att bada. Han vill hellre sitta på bryggan. Och under bryggan simmar abborrarna. De tycker om skuggan där. Malcolm och Gunilla ligger och tittar på fiskarna. Då får de se några sländor som parar sig på vassstråna. Det är flicksländor. Hannarna sitter med sina bakkroppar på honornas ryggar. Sländorna flyger omkring så tillsammans hela dagen. Ibland ser det ut som om hannarna pussar varann. Varje dag går Malcolm till larvburen och tittar på pupporna. Han undrar om inte fjärilarna ska komma fram snart. Och en dag får han se något märkvärdigt. Pupporna har blivit bruna och torra och på en håller skalet på att spricka. Nu ska fjärilarna kläckas. Här kommer en fjäril fram ur sin puppa.
Den nykläckta fjärilen är ömtålig. Vingarna är buckliga och mjuka. Nu måste fjärilen hänga i fred och pumpa luft och vätska i vingarna så att de torkar och blir stela. Det tar flera minuter. Den här fjärilen heter påfågelöga. Den har mönster som ser ut som ögon på insidan av vingarna. Nu har den torkat och kan flyga sin väg. Senare på sommaren bygger Lasse och Malcolm en luftkoja nere vid sjön. Det är högt uppe mellan fyra träd. Härifrån kan de se allt som händer ute på vattnet. Sjön har växt igen och svanen vilar sig uppe på tuvorna. Överallt kommer det upp näckrosor. De har sina rötter djupt nere i gyttjan. Men knopparna söker sig upp till ljuset och slår ut i solen. Nu samlar sig redan stararna för att resa till de varmare länderna. När hösten kommer är de långt borta. Men nästa vår kommer de tillbaka till oss.